Lika många ish i varje. Varsågod. Ja, och lika många gubbar i varje. Ja. Ish i lika många. Ish lika många. Kladda med puckarna. Ska du ut? När vi kör match, eller så är det... Jag får inte ut. Thank you.
riktigt på det. Yeah.
det där borta. Jag kom så här. Okay.
varför ska du värma dig? För jag gillar inte avokado. När vi kommer ner i ordentligt sitt i benet. Många åker ju sig så här. Thank you.
tänkte göra. Eller till och med.
hör inte vad han säger. Okay.
Ni börjar på banan, ni blåa går till båten.
Ja. Kom igen, kom igen. Thank you.
jobba. Det är det här. Jag får prata med varandra.
sätter den då. Kom igen, spela tillsammans som ett lag. Thank you.
Bra, Lili! Bra, in! Bra, bra, bra! Bra, Lili!
Jag kämpar. Ibland är katten låta. Kom igen nu, Fille! In med pucken nu! Hej! Och det är den! Yeah.
Kom igen nu, Fille! Kom igen, Sverre! Kom igen, Blå! Kom igen nu! Idag har jag en helhet idag!